Jag heter då Pamela Abrahamsson. Jag har lejonbergaruppfödning i väldigt liten skala. Just nu har jag två tikar hemma och två tikar ute hos goda vänner. Jag har jobbat för SLBK sedan 2008 på ett eller annat sätt. Jag tycker väl allt som har med rasen att göra är jätteintressant överlag och även klubbarbetet. Så att jag brinner ganska hårt för båda de två sakerna. Och jag tänkte idag att vi tar lite grundläggande så att vi går även in i hunddata för de som eventuellt är helt nya. I hunddata hittar vi kanske mer individen om vi letar efter specifik hund och så. Och sen går vi in i avelsdata och tittar lite mer allmänt så man kan hitta på rasen men även ingående mer på de olika individerna. Jag ska dela min skärm så vi kan börja. Ja, jag lyckades komma dit direkt. Det var ju trevligt. Så, då är vi på skk.se. Under e-tjänster, den svarta rutan till höger, klickar vi där så har vi både hunddata och avelsdata. Så vi börjar på hunddata. Vi klickar in på sök hundar. Här kan vi använda namn eller registreringsnummer, det är ju kanske enklast att använda någon av de två. SKK är väldigt känsliga när man skriver, så missar man en apostrof eller skriver fel på en bokstav så har den svårt att hitta. Och då får man testa helt enkelt om det krävs något annat. Jag lägger in registreringsnumret här på hunden jag ska testa. Här, då kommer vi till Chateau Fleurs Idrils Celebrindel. Man kommer alltid vidare genom att klicka på registreringsnumret både i hunddata och i avelsdata. Vi har grundläggande information här uppe. Vill man ta sig vidare till pappan eller till mamman för att hitta information så går man in via registreringsnumren. Direkt när man kommer in på sidan så ser man alltid hundarnas registrerade titlar om de har några. Och om jag inte minns fel så registrerar SKK max 6 titlar. Resten får man bolla hemma i huvudet helt enkelt. Vi kan få fram ägarinformation. Det här är en av mina gamla tikar som inte lever längre. Och vill man se resten av min information så slår man in koden och trycker på skicka så får man adress och kontaktuppgifter till mig. Som ägare eller uppfödare kan man också välja att inte delge den informationen och då har du inte tillgång till den helt enkelt. Vi hittar veterinäruppgifter för den här tiken. Och då är väl det vanligaste för leonberger att det är HD och ED brukar de flesta göra i alla fall som har något registrerat här. Och ibland även ögon. Vi går in på tävling. Här hittar vi utställningsresultat och tävlingsresultat från olika grenar. Vi kan även få fram om hunden har gjort MH eller BPH. På MH, där ser man även registreringarna på de olika momenten, men på BPH står det bara att BPH är genomfört. Vi kommer komma in mer på BPH sen när vi går in på avelsdata. Vi klickar på uppfödare. Då ser vi vem det är som har fött upp hunden och även där då kan vi slå in en kod om vi vill kanske få fram mer information. Men även här så kan det vara så att kennelägaren har valt att inte publicera sina uppgifter. Vi kan se hundens kullsyskon. Då ser vi alla hanar och tikar i kullen och här är samma sak. Vill man veta mer om respektive syskon kan man klicka in på registreringsnumret och gå vidare. Fördelen är sen när vi klickar in på avelsdata att då får man alla de här hundarna samlade i kullen och kan se alla resultat samtidigt. Så kan vi även klicka in och se om den här tiken haft några avkommor. Det har hon inte haft, men hade det funnits, då hade hela listan funnits här på dem. Vi kan se hundens stamtavla. Den visar per automatik 3 led. Vi kan visa upp till 6 led om vi vill se alltihopa. Och här ser vi längre bak i stamtavlan så står det uppgift saknas. Och det beror helt enkelt på att det inte är svenska hundar som har gått i avel här, så de finns inte i SKKs databas. Och för det mesta, om inte alltid, så är det så att när man använder en hund från utlandet i avel så är det oftast 3 generationer man får med på stamtavlan. Och det är en kopia på den stamtavlan man skickar in till SKK. Och då registrerar de bara de 3 leden och resten är uppgift saknas.
Det kommer vi också se sen i avelsdata, vad det kan innebära när det beräknas inavelsgrad. Så, då ska vi se. Vi kan även gå vidare och söka tävling om det är någonting man är intresserad av här och leta upp. Och jag tänkte vi kan väl ta något som ligger nära i tid. Tävlingsdatum 2024. Och så kan vi ta januari då vi hade hundutställning på My Dog. Ras, Leonberger kan väl vara lämpligt. Tävlingstyp. Det var ju utställning och vi kan ta den nationella. Sök. Klickar vi in på datumet. Här får vi då upp alla hundar som har ställts och deras resultat. Om det finns någon anledning till att man är nyfiken och kika på det helt enkelt. Och det är ju samma sak oavsett vilken typ av tävling man söker. Om vi är intresserade av att hitta något särskilt championat, vi kan ta samma egentligen då vi tar 2024, månad januari, Leonberger och sök. Då ser vi att i januari så är det bara en hund som fick en ny titel. Utställningsdomare, det kanske inte är så att man jätteofta är inne på den, men vi kan i alla fall titta hur det fungerar. Vi kan söka på en domare som jag vet dömer, skriver vi Andersen. Per Christian, en norsk domare fick jag upp där. Då vill vi se Leonberger och det kanske är så att man vill anmäla till en utställning där man ser att Per Christian dömer och man vill se hur han har dömt tidigare om man har lite koll på det. Vi kan se om han har dömt några internationella i Sverige. Och det har han, tre stycken. Då kan man klicka in. Kika hur han har dömt de här hundarna och så kanske man känner med en gång att det här är en domare för mig eller inte. Eller lika väl som att vi som klubb kanske vill kontraktera honom för en utställning till oss och se när dömde han senast i Sverige. Är det nyligen så kanske han inte är aktuell just nu utan man vill avvakta. Om vi går till registerinnehåll. Här tänkte jag visa en sak. Jag ska även ta fram min mobil för jag behöver mitt bank-ID. Här kan vi bland annat använda oss om vi vill göra ett ägarbyte eller om vi har frågor om veterinärdata eller något. Men det jag är ute efter att visa är när man har en hund som har avlidit. Väldigt många gånger har vi mycket hundar i databasen, men det står aldrig att de är avlidna. Klickar vi in på formuläret, så kommer vi in på SKKs sida. Scrollar vi ner så kommer vi till mitt SKK. Jag går in där direkt på den länken nu. Logga in med BankID. Tar den extra lång tid när man sitter så här och väntar? Ska jag bara skanna koden här? Eller QR-koden? Här kommer mina uppgifter och i menyn här till vänster så står det hantera hundar. Här kan man ägarregistrera ny hund, men jag är ute efter att ta en av mina gamla hundar som har gått bort. Tar jag hjältarnas pälsboll, registrera som avliden. Här finns hennes uppgifter redan ifyllda. Jag har avlivat henne. Nu ska vi se datum. 2022. Juli 13. Och här finns också då så att man kan fylla i vad problemet var eller vilken diagnos som fanns. Det här är inget som registreras på SKK. På SKK står det enbart avliden, så det står ingen ålder och ingen sjukdom. Men det skulle kunna vara så att om SKK tar fram någon rasstatistik eller någon att de kan få fram helt enkelt om det är så att våra hundar drabbas av något särskilt. Men det kommer bara stå avliden i avelsdata. Hon hade åldersrelaterade besvär för hon blev en gammal hund. Så ja. Okänt, nej, det här kunde jag inte välja båda. Tar vi åldersrelaterat. Dödsorsak fastställd av veterinär, nej. Och jag godkänner att SKK meddelar Jordbruksverket och så skickar jag den. Så kommer det komma in i avelsdata att hon finns inte längre helt enkelt. Och jag tänkte det kan vara bra att veta så att vi börjar använda oss av det lite mer.
För då finns ju de hundarna kanske inte med. Om jag gör en beräkning i vårt program som vi använder i klubben, Lathunden, så är det jättebra att programmet inte tar med de här hundarna. De kan ändå inte gå av längre för de finns inte. Nu ska vi se bara hur jag, där kan jag klicka ner. Jag kommer inte åt det här nu. Nej! Nu är menyn i vägen där. Ja, om jag går tillbaka så. Har vi några tankar eller något ni behöver veta om hunddata innan vi går vidare in på avelsdata? Nej. Då klickar jag mig via avelsdata när jag fortfarande är kvar i hunddata. Annars kan man gå in via menyn på framsidan, hemsidan hos SKK. Men jag går där, avelsdata. Vi kan välja att titta på individer. Då kan vi gå in på hundar direkt och välj hundar. Då tar jag. Och här är det ju då viktigt att man stavar rätt, för annars kommer det inte komma upp. Man behöver inte skriva hela namnet. Jag skriver en del av det nu och trycker på enter. Då kommer det komma upp förslag. Och så väljer jag den hunden jag vill ha och okej. Okay. Då kommer vi in på den här hunden som kallades Quincy. Här har vi grundläggande information om honom. Inavelsgraden var 0,0% i den här kombinationen på fem led. Och det är viktigt att komma ihåg att när vi är på SKK, det är alltid fem led vi pratar om. Fem generationer stamtavla, ingenting annat. Här kan vi också klicka oss in om vi vill titta på föräldrarna. Här står det, Rut har en gång i tiden registrerat hunden som avliden. Titlarna finns med och han har gjort MH-beskrivning. Och så finns uppgifter då till uppfödaren. Då är vi på hundinfo om hunden. Vi kan titta på hans stamtavla. Här har vi då tre led. Vi kan klicka upp till sex led igen. Och tänk nu på att inavelsgraden är noll på fem generationer oavsett om du trittar på tre led eller sex led. Jag vet med säkerhet att det är någonting som folk blandar ihop ibland. Men det är fem led oavsett hur många generationer du tittar på stamtavlan alltså. Och här har vi en liten stoppsymbol. Den brukar betyda att det är en tik som har haft maximalt fem kullar registrerade efter sig. Då kommer det alltid upp en liten stoppskylt där så man har koll på det att den får inte gå mer i avel. Vi går in på veterinärdatan. Och här har vi allt som är registrerat som hunden har kollat genom livet. Här kommer vi också till EHD och ED-index som vi numera enligt RAS använder oss av vid avel. Och det man ibland glömmer av att titta på det är medelfelet. Och här kan man tänka, varför är det olika på HD och ED? Jo, det är så att det kanske då är ett fåtal hundar som inte kollade för HD men kanske har kollat ED så att det blir lite osäkert. Tvärtom givetvis, medelfelet är större på ED, det var det jag skulle ha sagt. Det är ett fåtal hundar som inte har kollat upp ED-statusen. Och det kan vara de närmsta syskonen och valparna, men närliggande släkt är det i sådana fall. Och då blir det medelfelet där större. Det innebär att man kan kanske plussa på 12 om man har tur, men det kan också vara lägre så att det blir minus 12. Och samma på HD. Och det är ju så, har man kanske importerade hundar eller att du har avkommor som du exporterat till andra länder så får vi ju aldrig in alla dessa resultat i SKK. Och då måste vi ta hänsyn till medelfelet. Och det är därför det står där, så man ska ändå kunna ta det i beaktande. Några tankar kring det med HD-indexet? Nej, vi kommer in på det Ja, säkert. en fråga bara. Ja, vi kommer Ja. in säkert med det. Men du säger, ja, medelfelet det är 12 på ED. Och så säger du att då kan man plussa på 12. Ja, för det där är ju en beräkning. Det är ju inte så att det är. Alltså det Men kan vara så att den är 12 bättre, men den kan lika väl vara 12 sämre, för det är ju en gissning. Det är ändå en skattad statistik på hur så det skulle kunna bli. det här 12, det är ju ett medelfel på vad som ledigt är. Men det Ja. betyder inte att jag kan lägga på 12 eller Nej. dra av 12. Nej. Nej, okay. Men det är ändå en gissning i det här BLUP-beräkningen som det heter att man gör med indexet. Alltså, ja, det är en uppskattning av en felberäkning helt enkelt med tanke på att man kanske har avkommor och släkt som inte har röntgat.
Så att om jag då vet att jag har utländska föräldrar, utländska syskon, och så vet jag att de är röntgade och de är fria, då skulle jag i princip kunna bedöma att min hund inte har 96 i ED utan kanske 106. Ja, absolut, så Så är det, och det är är därför det man man, ska tänka. Om man ja, vet att man har den informationen. det kan man gott och väl göra, för den manuella informationssökningen kanske man ändå alltid behöver göra, för att det kan finnas hundar, nära hundar i släkten som finns i andra länder. Man kanske har exporterat tre valpar och man vet att alla de är röntgade med A till exempel. Då vet man ju med sig själv att det här indexet hade varit bättre om de hade funnits hos SKK registrerade. Så det är alltid viktigt att kika på hur kommer det sig? Kanske hittar vi hundar i andra länder och sådana saker. För det är absolut, det är många av oss som avlar i andra länder eller importerar hundar. Och importerar du en hund så kanske den inte har någon nära släkt alls här. Och då kan den få ett ganska mycket lägre index. Och då får man som uppfödare, eller om man kanske letar valp, kanske fråga uppfödaren. Hur ser det ut? Har du koll på att det finns andra syskon eller föräldrar och så i andra länder som har bra eller dåliga resultat? Och då kan man ta hänsyn till det, absolut. Så det ska vi inte glömma. Allt är inte svart eller vitt. Absolut. Nöjda så kring det? Ja, då går vi till tävlingsresultat och här ser vi ju då att Quincy har mentalbeskriven. Han har varit med på olika utställningar och har även varit med på viltspårsprov. Och så kan man då få upp de här samtliga resultaten om man vill scrolla och kika. Men det blir lite mer lättöverkomligt inne i avelsdata. Jag tänker att MH, jag går inte in på det idag. Nu för tiden gör nästan uteslutande alla Leonberger BPH, så det kommer vi komma in på däremot sen. Vi går in på Quincys kull- och helsyskon. Här ser vi då hans syskon. Den här varningstriangeln, det är något som SKK har börjat med alldeles nyligen när det gäller ED. Och det är för alla raser. Och SKK har då bestämt att ED 2 och 3 avlar vi aldrig på. ED 1 vill de lägga den här symbolen så man ändå uppmärksammar det. Man får avla på en etta, men man bör också då kanske tänka tanken att hunden faktiskt bör tillföra någonting för att använda den. Och här har vi då ett kullsyskon till Quincy som hade en ED1 och därför vill SKK ändå uppmärksamma det numera och det är alldeles nytt. Och här kan man då titta, det registreras vilka kön det är på hundarna, vilka färger de är registrerade i, om de har noteringar och här har jag kikat innan, de här tre noteringarna är att hundarna är avlidna. Det kan också vara en notering och där det står att hunden är exporterad utanför Norden. Och hade man då sett att de här tre var exporterade utanför Norden, då kan man ju tänka med en gång. Ja, de kanske är röntgade på HD och ED så att resultatet faktiskt hade kunnat bli bättre eller möjligtvis sämre. Så man inte glömmer av det när man kikar. Så tittar vi på HD och ED-index. Här ser vi att de är olika även fast vissa av dem har samma grad A. Och där är det också olika saker att ta hänsyn till. Vi tittar som på då Quincy som ligger lite högre. Ja, men han har också avkommor att ta hänsyn till som visar att han har fått upp sitt index för att då han har fått avkommor med tillräckligt bra resultat på sin röntgen. Sen är det också så att det kan skilja sig fastän man har samma gradering på HD eller ED. Och det har att göra med bland annat kön. Tikar har en aning större benägenhet att kanske få HD eller ED. Men nu är det jättesmå skillnader så det är ingenting man ska hänga upp sig på. Det har också att göra kanske på om du får valpar på våren eller om du får dem på vintern. Och tänker man då enligt naturen så kanske det inte är så vanligt att vilda djur föder ungar mitt i vintern. Det kan också ha att göra med hur gammal hunden är när du röntgar. En äldre hund, där finns det ju alltid en större risk att de har fått något problem i lederna.
Så det finns många saker de tar hänsyn till i HDED-index. Men det är små enheter som ändras, så det är inte det att man ska tänka liksom att nu har jag köpt en tik, nu kommer den få 3 enheter lägre när den röntgas. Det är inte så det funkar, utan det är små marginaler, men det tas ändå en hänsyn till det. Det finns registrerat att de här hundarna har gjort en ögonlysning. Klickar man upp så står resultatet på de som det står ett ja på. Likadant med titlar. Här kan de ha tävlat i utställning eller andra tävlingar. De här två har gjort något inom viltspår. Och så har vi utställningsresultaten på syskonen vi kan klicka in på. Vi har två här som har tävlat i vatten. Och så har vi en hel hög som är mentalbeskrivna. Utställningar också en hel del av dem varit på. Så att då kan man titta hur det ser ut allmänt i kullen. Och man kan även klicka sig vidare om man vill gå in på någon specifik hund. Så går vi in på Quincys kullar och avkommor. Och här ser vi de blandade åren. Här 2012 till exempel har han haft två kullar, kan vi klicka upp. Vi ser när de är födda, könsfördelning och vem de är parade med. Och här kan vi ju gå vidare om vi vill kika på någon av de här kullarna specifikt. Jag väljer att vi klickar upp och tittar på alla hans kullar. Och här kan man ju få det lätt att se allting på en gång samlat, allihopa. Och då är det precis som på hans syskon att man kan följa vad de har gjort för hälsotester, för tävlingar. Man kan se om någon är exporterad eller avliden. Så man kan få en överblick. Sen är det så att nu är det ett tag sedan den här hunden fanns, så HDED-index var inte aktuellt då i början. Men hans sista kull har faktiskt ED-index, så nu ska jag flytta på rutan där ni ligger, för annars ser jag själv inte vad det står där. Där. Där ser vi att när dagen de parades så har SKK då beräknat att då var ED-indexet, det preliminära för kullen, 97. Och HD var 105, vilket innebär att man förväntar sig att den här kullen ska få bättre resultat av HD än rasen generellt. 100 uppåt räknar man bättre och 100 och neråt kanske en aning sämre. Men man ska aldrig glömma att det är statistik och det kanske hade krävts 100 valpar för att någonstans få någorlunda. Alltså man ser ju ändå, men det är klart du kan ha otur. Du kan göra en kombination där allting ligger högt över 100 och ändå blir det dåligt i kullen. Det är så mycket som spelar in. Det finns inget som är svart eller vitt i avel, utan det är verktyg alltihopa. Nej, men där vill jag inte ha den nu. Jag vill se, kan jag få upp den igen? Vi lägger ut den där i hand. Så. Statistik för avkommorna. Här får vi upp en samlad ruta med statistiken. Och här kommer först hälsan. Och har vi HD, ED och ögon. Och då kan vi titta specifikt hur många hundar som har genomgått de här undersökningarna. Antalet och då procenten på varje HD-grad, ED-grad. Eller vad de har för diagnoser eller om de är UA på ögonen helt enkelt. Det är ju alltid så man får en översyn, dels som uppfödare, men även om man som valpköpare är intresserad och se hur det ser ut i de tidigare kullarna. Här tror jag, eftersom det är MH, ska se om vi får upp någonting här. Ja, men jag tänker vi hoppar över det med tanke på att det är BPH överlag som gäller nu för tiden. Jag ska göra så för att kunna visa BPH så ska jag gå och välja en annan hund. Då kommer vi in här på Sandianas Perfect Day. Och så ska jag gå in på BPH-diagram. Och direkt när vi kommer in så kommer vi in till spindeldiagrammet över hundens BPH. Vi ska tänka på då att den blåa linjen är hela rasen. Och den röda linjen, det är den hunden som har beskrivits. Det vi också ska tänka på att den blåa linjen då som är för alla hundar i rasen som har beskrivits,
Den visar ju medelvärdet helt enkelt. Men det behöver ju inte betyda att det är enligt rasstandard. Och det är ju det här lite man som rasklubb behöver kika på. Är det så att våra leonbergare ser ut att följa rasstandarden? Eller sticker de iväg någonstans? Är det någonting vi behöver tänka på framåt i arbetet med aveln? Sen skulle jag vilja säga att det är inga stora konstigheter i det här diagrammet på något sätt. Vi har småsaker vi behöver se över så att det inte blir sämre genom åren och förhoppningsvis kanske också lite bättre. Vi kan gå in på sammanfattningen. Det är den du får med dig hem när du har gjort BPH. Den som är lätt och enkel att läsa helt enkelt. Här har du förklaringen till vad siffrorna betyder. Och så kan man då jämföra och titta. Och sen är det så att på SLBKs hemsida och i vårt rasdokument så har vi själva skapat en idealprofil som är väldigt pedagogisk i färger från grönt, där vi vill att rasen ska hålla sig helt enkelt i de här rutorna som beskrivaren bockar i. Gult är okej för en leonbergare och rött, nej, absolut inte, det vill vi inte ha. Så det är inte så att en siffra behöver vara helt rätt eller fel och det är inte så att siffrorna någonstans säger att varje ras ska ha den här siffran, utan man måste alltid ta hänsyn till vilken ras som beskrivs och därutöver då när man jämför med sitt protokoll och sammanfattning och ser stämmer det över våra rasstandard. Sen är det så, man kanske sitter där och tittar så tänker man, ah, det har hänt något här på någon utav grejerna, här är jag lite nyfiken och tittar vidare liksom. Då klickar man in på protokollet, då är det mycket mer detaljerat. Det här krävs ju ett par gånger att man kikar på för att kanske kunna börja förstå. Och jag vet ju inte om ni alla har varit med på föreläsningarna vi haft om mentalitet. Och om inte annat så kommer det så småningom komma igen då vi står inför en 500 föreläsning då vi har cirka 500 leonbergare som har blivit beskrivna och då kanske vi kan få veta lite mer. Så håll ögonen öppna för det när det är dags för den helt enkelt. Jag ska se här om vi går in på för att se kullar och avkommor till den här hanen. Ibland tar det lite tid innan SKK lyckas få upp. Vi får se om det kommer fram här nu. Ibland, nej, Ingela, du var med va? Yes. Yes. Trycker jag fel när jag ska ha fram perfect Ja. days? Är det Ja, du går statistik ju in avkommer? precis. Vad fan, vi Nej, pratar jag om. hittade det nog nu. Nu ska Ja. vi bara se. Här kommer det Yes, fram vad då. bra. Japp. Tänkte jag passa på när jag vet att du är här. Och här har vi då för den här hunden som hette Loke, hans totala spindeldiagram för hans samtliga avkommor. Då ser vi den blåa linjen som är för rasen medelvärdet och så ser vi den röda för hans avkommor. Och sen kan man ju sätta sig och börja liksom granska det här lite när man, och gör man det några gånger så det blir intressant och man börjar förstå det bättre och bättre. För det är ju inte så att bara för vi ser att det sticker iväg här att det kanske är sämre eller bättre än rasen, utan man får sätta sig in i det för att förstå. Sen får man ju också upp då medelvärde för varje kull han har haft med de olika tikarna. Och då ser man att det skiljer sig lite åt på vissa grejer och det är jätteintressant som uppfödare att börja förstå de här grejerna och kanske se att det är något man behöver jobba på i framtiden. Eller också även att det här är bra, det här är något jag liksom vill bibehålla i min avel och vara noga med det. Så man kan vara noga på olika sätt, vad man behöver förbättra och vad man vill bibehålla. Men det innebär ju också att ju fler hundar i varje kull som gör de här mentalbeskrivningarna, desto mer information har vi både som rasklubb och som uppfödare. Så det är viktigt. Några tankar kring detta innan jag går vidare? Jag vill bara flika in där just vad som kan vara bra att tänka på med de här staplarna som kan sticka ut lite högt i värde eller så. Och det kan bero på olika saker. Dels kan det bero på att det är ett beteende som är upprepat flera gånger.
Eller så kan det vara något som är upprepat väldigt mycket på en gång också. Men det är lätt att man glömmer bort det och tänker att åh fasen, har den varit jättearg eller vad det nu kan vara då. Och så går man in och tittar att nej, det har den inte alls varit, men den kanske har gjort någonting fast flera gånger under beskrivningen på momentet. Så därför är det jätteviktigt att alltid tänka på att kolla i protokollet. Så det är de sammanställningen, den här spindeldiagram och protokollet tillsammans som visar egentligen vad som har skett då under beskrivningen. Ja, men jättebra. Kanon. Är det någon annan som har något? Annars går vi vidare till hur det fungerar med provparningen. Nej, jag stänger ner de här flikarna för avelsdata brukar ha lite problem att jobba när det blir för många som är uppe. Jag tror du hade någon fråga där, Pamela, i chatten. Jag ser ju inte det här. Jag ser att det står chatten här också. Ska vi se här. Jaha, du hade skrivit här om indexet. Man kan väl säga att ju lägre medelfel, ju säkrare index, för då finns det fler röntgade hundar i närmaste släkten som påvisar hur arrbarheten ser ut. Absolut. Det är absolut det vi strävar efter, ett lägre medelfel, men att vi då också tar hänsyn till det manuella jobbet med att se vad som sker utomlands för importer och även exporterade valpar och så. Pernilla undrar vilken ålder är bäst att man gör BPH ögonlysning för att det ska duga till en avelshane? Ja, alltså avelshane säger ögonlysningen, bara du gör den innan avelsdebut, men tidigast 1 år. Så finns det annars liksom ingen ålder så som är bäst att göra. Sen givetvis så är det en avelshane som upprepat genom åren går i avel, då bör man ju givetvis ögonlysa om. Och som det står i ras nu så är det ju senast när hunden är 5 år. Men man ska också tänka på att ras är ju alltid det minsta man behöver göra. Så det är ju inte så att man inte får göra det när hunden är 4 år om det är så att man skulle vilja det. Men ögonlysning tidigast 1 år, men annars innan avel helt enkelt. Ingela, du kan väl svara på när det är bäst att man gör BPH? Ja, det finns väl ingen, om man säger, fastställd ålder så. De ska ju ha fyllt 1 år. Och sen så kan jag tänka att det är alltid bra att ha en yngre hund på grund av att den har ju inte massa inlärda beteenden eller fått några andra påverkan genom livet så att säga när de är yngre. Samtidigt så är det ju bra att vänta tills hunden är i en stabil period. Så att, därför kan man inte säga exakt att man ska göra det vid 14 månader eller 18 månader eller 20 månader, för det beror ju lite på individen. Så man får känna av lite grann då också vad man tycker. Och generellt så mognar ju kanske leonberger ja, med lite yviga när de är 1 år precis. Men det finns ju såklart individer som är jättemogna då också. Så jag hade ju själv väntat tills de har tagit sig igenom sina spökperioder och värsta hormonruschen som är då när de är 14-15 månader kanske och lite äldre ändå. Gjort beskrivningen då, när man tycker att nu har de liksom landat lite grann i livet. I alla fall då. Så personligen tycker jag väl runt 18-20 månader en ganska bra tid, men individuellt som sagt. Så Ja, men är man precis. osäker så är det bättre att vänta då lite. Ja, och då har vi ju frågan om någon som har det, hunden är 1 år och ska då testas för att gå i avel, så hon vill veta vad hon behöver tänka på. Ja, du har ju åtminstone 1 år på sig, för enligt ras så ska du ändå både tiken och hanen ha fyllt 2 år innan de går i avel helst. Men ögon som sagt, den kan du ta då tidigast när hunden har fyllt 1 år och även mentalbeskriva hunden. Oftast gör man ju HD och ED samtidigt, men du får göra armbågarna från att hunden har fyllt 1 år och höfterna när hunden har fyllt 18 månader. Många gånger kanske
Vi kanske har lite bråttom. Har vi en stor hund så skadar det inte att vänta ett par månader till med att röntga höfterna. Så vi behöver inte springa iväg direkt när hunden är 18 månader. Men man får göra det då och för det mesta så spelar det absolut ingen roll. Men det kan bero också lite på storlek. Man kan gott och väl vänta för så bråttom är det inte. Är det något jag har glömt på? Det är det ögon, mentalbeskrivning, utställningsmerit behöver du också ha en innan avel. Om man ska följa våra ras, då rasstrategierna som vi har i rasen. Och då är det lägst ett very good, så att hunden ska ändå vara mycket bra för att följa ras. Är det svar på din fråga eller vill du att jag vidareutvecklar det? Tack. Då ska vi se, då går vi in på provparning. Då anger jag regnumret på tiken jag vill para, då tar vi en som jag redan har testat. Tar vi snabbval och jag tänkte att jag lägger in två hanar samtidigt. Okej, det hade sparat med. Smidigt för mig. Jag gör en provparning på de här två hanarna samtidigt. Starta provparning. Ja, och här händer det saker. Här ser vi ju att på den första hunden så är inavelsgraden 0 på 5 generationer. Fint ED-index, fint HD-index, inga konstigheter. På den andra hunden ser vi, oj oj, här är det 25%. Det innebär ju att det är extremt nära parning och det är därför jag har tagit den. För då kommer det en liten stoppskylt här. När det går över 6,25 i inavel så kommer det upp att den inte bör överstiga 6,25 och att para helsyskon eller föräldrar med sina avkommor, det får man inte göra. Men då kommer det i alla fall en heads up att oj, oj, nu är det alldeles för mycket här och varningstriangeln hade kommit om det är så att den överstiger 6,25. I rasdokumentet så har vi en maxgräns där vi skriver att vi inte ska överstiga 5%. Och vi rekommenderar att definitivt hålla oss under 2,5% på fem led. Det är generellt sett inget problem med rasen. Var det så ut att vi låg på 0,7% inavel på fem generationer förra året? Jag ska se. Ja, förra året, alltså året innan låg vi på 1,6 tror jag och förra året låg vi på en 0,5 till och med. Ja, det kanske det var. Ja. Men där någonstans, att vi håller ju oss under de här 2,5 som vi ändå rekommenderar i dagsläget. Det man kanske ska tänka på när den siffran har tagits fram att för 2,5% är en sån här generell siffra för alla raser egentligen, att det får öka 0,5% per generation och då på 5 generationer är det 2,5%. Men det är också egentligen om man har en stor population. Vi kanske pratar schäfer, labrador och de här som det finns väldigt mycket hundar av. Leonberger är ju ingen så stor ras, vilket innebär att 2,5% kanske egentligen är en aning högt för oss. Men det är väl något vi får se över nu när revideringen av rasdokumentet ska ske, hur vi ska tänka och vad folk i landet tycker på våra möten helt enkelt. Nu har jag hundhår i munnen. Gott. Är det något ni funderar kring på det här med provparningen? Hur det går till eller ja, något allmänt? Annars går jag vidare. Då ska vi se här. Om vi ska gå in och titta för Leonberger generellt, då måste vi först välja att vi ska in och titta på Leonberger. För nu har vi bara gått in på specifika individer och det kan man söka direkt på. Men vill vi få upp information för hela rasen, då klickar vi på raser, välj ras och Leonberger. Första sidan vi kommer till är rasinfo där vi hittar till våran klubb. Där vi kan klicka oss in på rasstandarden, registreringsbestämmelser och de här grundläggande grejerna man behöver veta om rasen. Vi går in på statistik för registrering. Om vi då ser från 2015 och fram till nu, då ser vi antalet tikar som har fötts, hanar som har fötts och totala. Och de som står inom parentes, det är importer. Vi ser ju också att det sjunker här genom åren. Förra året föddes bara 161 leonberger. Det kan vara en slump,
Det kan bero på att folk köpte på sig hundar under pandemin och inte hade något lika stort behov. Det återstår att se om det går upp igen, annars hyfsat stabilt, någonstans på 200, nästan upp mot 300. Men om vi backar bandet, ska vi se här, 2014, 2005 och visa. Då ser vi här att går vi tillbaka till början av 2000-talet så har vi 4, nästan upp mot 500 hundar ibland. Så att det minskar ju stadigt och det innebär ju också att vi har färre hundar att avla på. Så det är viktigt att inte sjunka för lågt i de här siffrorna heller. Vi går till djur använda i avel. Och här är det då från 1990 fram tills nu. Och då ser vi hur många kullar det har varit genom åren och här ser vi också att vi har ju haft en topp tidigare och sen här någonstans i början en bit in på 2000-talet så sjunker kullarna per år. Vi ser hur många tikar som har gått i avel och hur många hanar och här ser vi också då något som delvis är ett problem för oss. Det är få hanar som går i avel. Det är hanhundar som parar flera tikar. Och det är inget fel att en hane ibland parar flera tikar, men det är väldigt lätt att det blir lite för många tikar på samma hanar. Vi behöver jobba upp antalet hanar som går i avel. De kommer förmodligen aldrig vara lika många som tikarna som går i avel, men lite behöver vi få upp siffrorna i alla fall. Ålder på första valpkull. Och här ser vi ju att 0 till 6 månader, det är inga hundar som går i avel då. Och generellt inte på 7 till 12 månader heller. Inte på 13 till 18 månader heller. Men sen här strax innan 2-årsåldern började hända grejer. Och det är främst hanarna som går i avel strax innan 2-årsåldern. Men vi ser också att de flesta går i avel här någonstans mellan 2-3 år och 4 till 6 år. Och tyvärr slutar vi använda våra äldre hanhundar. Vi scrollar ner för att se lite tidigare för att se skillnaden. Det är självklart ingen som avlar här när de är valpar. Jag skulle tippa när man hittar någon kull som är 7 till 12 månader att man kanske haft en tjuvhaning eller någonting. Och här 13 till 18 månader, alltså för ett antal år sedan, ganska många år sedan nu, så avlade man på yngre hundar. Men det har vi ju fått bort helt och hållet. Det är ju mer slumpen eller en tjuvparning som gör i sådana fall att det skulle vara så ungt. Så vi är jätteduktiga på att hålla åldern generellt faktiskt. Kullstorlek. Här kan vara viktigt att se så att det följer åt så att man inte märker av att man har en inavelsdepression, att kullarna blir för små. Och vi kan väl egentligen säga ända från 1990 fram till nu att någonstans medeltalet ligger på 67 valpar i kullarna. Sen självklart har vi färre ibland och ibland har vi jättestora kullar, men vi ligger ganska stabilt på kullgenomsnittet. Och här kan vi också då följa hur många kullar det har varit varje år, precis som innan. Ska vi se. Avelsstruktur barnbarn. Och här tänker jag, här blir det väldigt många hundar att scrolla, så jag kommer välja, vi håller oss till tabellen. Vi väljer tikar, för de generellt får ju färre valpar än hanarna. Jag vill titta på barnbarn, att det finns mellan 100 och 300 barnbarn. Då ska vi se. Här ser vi då stoppskylten. Då har det varit 5 kullar på den tiken, den får inte gå i avel mer. Men det som är intressant här då är att se att många gånger har de inte så många avkommor, dels för att det är tikar, men ändå så kan det vara även att hanhundarna har få avkommor i Sverige. Men så ser vi sen barnbarnen, här ökar det fort. Och då kan man ju förstå vad det leder i nästa led och hur snabbt släktskapet och linjerna någonstans sprids. Här ser vi ju till exempel på lejonvinnerstiken som har haft 8 avkommor i Sverige, men har ändå 110 barnbarn. Det här är ju inte något vi alltid kan styra. Vi kan aldrig styra att vi säljer valpar till en vanlig valpköpare som sen känner att jag vill ta valpar på min hund.
Det kan vi inte göra någonting åt, men vi kan däremot styra att vi inte säljer för många valpar ur en och samma kull till flera uppfödare. Nu ska vi se att det kommer en fråga. Hur många parningar får en hane ha? Vi har inget specifikt som säger hur många parningar hanen får göra, men det rekommenderade valpantalet i ras som gäller nu, där är rekommenderat 25. Och maxantalet, Rut, är det 64? Var Ja, det, va? Ja, 64 tror jag det var. yes. Så rekommenderat 25, men max, absolut max är 64. Och går man över det så räknas hanhunden som en matadorhane. Och rent krasst kan man säga att den har gått för mycket i avel i Sverige då. Men man ska väl ändå poängtera att vi säger att du har två, tre kullar i Sverige. Och så får du en kull i Norge, då räknas ju Norges population in också givetvis. Så att det är inte så att det är 64 som är max i hela världen, utan det är i Sverige. Yes, då ska vi se här. Inavelstrender, och då kommer vi in på det här. Och jag kan faktiskt ta fram så vi ser längre med en gång. Och här ser vi, går vi till 90-talet, då ligger vi på 4-5 utan problem. Men alltså, vi har varit jätteduktiga genom åren att få ner inavelsgraden på 5 generationer. Och som sagt, förra året 0,5. Sen ska man ju alltid tänka, det kan alltid finnas en anledning att man gör en inavel. Man ska alltid tänka på att fråga uppfödaren i sådana fall, för det kan finnas bra anledningar att man väljer att göra en inavel som ger lite mer vid något tillfälle. Så det är inte så, precis som innan, det finns inte svart eller vitt, utan prata med uppfödaren. Och även om vi som uppfödare ibland undrar vad någon annan sysslar med, ställ frågan. Vi ser, kom här. Ja, så. Då ska vi se. Hälsa. Och nu kommer det som är viktigt att tänka på. När vi är inne på hälsa, då är det alltid födelseåret det utgår ifrån. Vilket innebär att oavsett vilken typ av hälsa vi tittar på, HD, ED, ögon och så vidare. De sista åren finns inte med, för hundarna är för unga för att genomgått de här hälsotesterna. Och det kan ju även vara så att de 2021 och 2022 också kan vara lite lågt. För att ägarna har valt att vänta lite och inte har gjort de här testerna ännu. Men jag vet ju själv, när man sitter här och tittar så tänker man, oj, varför är det så få? Här har vi nästan inga alls. Och så glömmer man att det handlar om hundens födelseår och inte vilka som har gjort det i år. För självklart har vi hundar som är röntgade i år, men inte utav de som är födda 23 och 24, för de är alldeles för unga. Men annars när vi tittar i de här listorna så ser vi ju vilka graderingar vi har, till exempel då på HD, och hur många procent det är. Hur många som undersökta, snittåldern, den ligger väldigt jämnt på våra HD. Vi tittar 21 till 23 månader. Här var de faktiskt lite yngre 2022, men de flesta väntar lite längre än 18 månader helt enkelt. Och så har vi också statistiken på hur många som är födda varje år. Jag skulle kunna ta och kika på något annat. Här kommer vi till, vi kan få upp på HD och ED-index. Visa. Och här ser vi då dels hur många som är röntgade med de här olika graderingarna och procenten. Men sen här ser vi också då att HDA, då ligger indexet på ungefär 106. Och sen så sjunker det då beroende på gradering du har helt enkelt. Vi kan titta på, ska vi se här, medelvärde. Och här ser vi också då att medelvärdet på HD-indexet sakta men säkert har det stigit genom åren. Om jag inte minns fel nu, så från och med 2015 så la vi in i RAS att man fick börja avla både på index och på bokstäverna då, till exempel A plus B och så. Men sen från och med RAS 2020 så tog vi bort bokstäverna, utan avla bara på index.
Än så länge är det ju för tidigt att kanske säga någonting här, men åtminstone så går vi åt rätt håll sakta men säkert. Så alltså 94 i HD-index 2000 och 100 nu. Så sakta men säkert åt rätt håll, definitivt. Några tankar kring detta på hälsolistorna? Nej. Ska vi se här. BPH, det är nästan Ingela så att jag har lust att blanda in dig här igen. Nej, men här ser vi helt enkelt statistik över hur många som är födda varje år, hur många som har startat i BPH och vilka som är genomförda. Och vi har väl även när vi tittar på MH-beskrivningen tillbaka i tiden så har siffrorna legat ganska likt i hur många som har avbrutit. Om jag inte minns helt fel när jag tittar så har sista året sett ganska lovande ut och vi har haft färre avbrutna BPH, så det känns ju jättebra. Men här kan man ju också då gå in och kika liksom hur många avstår skott och just beskrivaren avbryter eller ägaren själv avbryter. Och här är jättetrevligt att se att oavsett varför den hunden blir avbruten, oacceptabelt beteende, där har vi ju nollor och det är ju jätteskönt att se att det inte går åt så pass fel håll när det är någonting. Dock har vi fördjupad genomgång på ett par hundar någon gång då och då. Och det innebär ju helt enkelt att beskrivaren sätter sig och går igenom ordentligt vad ägaren kanske behöver tänka över framöver med hunden. MH, jag hoppar över det eftersom vi faktiskt inte gör det något särskilt längre. Vi går in på listor. Och vi kan visa från, vi tar 2018 till 2020. Vi kan titta på ED. Och så kan vi då välja. Det kanske är så att vi sitter med en tik och vi vill hitta en hanhund, men så kanske vi själva har ett ED-index som ligger strax under 100, så vi känner att nej, men jag måste hitta en hanhund helst som ligger strax över i sådana fall. Då tar vi fram ED-index över 100 så visar vi de hundarna. Och då kan det ju bli lite rörigt för här ligger ju både hanar och tikar med. Men vi kan sortera så vi trycker på kön. Då får vi åtminstone upp hanarna först så att vi kan titta. Här är hanarna då som vi har och det går att scrolla ner men jag håller mig här uppe. Hanarna, ja, är det noll har de ju allihopa. Och här är då indexet för dem och här ser man ju då, det här är ju spännande för här har det kommit med en på 97 trots att jag valde index över 100. En liten bugg hos SKK kanske. Men generellt sett så är det ju hundar som ligger över 100 och då kan man ju faktiskt någonstans välja att kika på de här hundarna i sin avel och se om det är något som är intressant för en. Och vi kan välja att likadant titta på HD. Och här kanske vi känner att nej, men jag har bra HD-status. Jag är nyfiken på alla. Eller så bör man nyfiken rent allmänt och gå in och titta hur det ser ut i rasen. Så det behöver inte alltid vara för att man ska avla. Man kan vara nyfiken och hålla lite koll helt enkelt. Nu är nog den här listan lite större eftersom jag tog samtliga. Då får man upp alla som man kan kika. Hundarna, vilken grad de har. Ja. Och så ser man ju också då när vi kommer ner till grad C här och sämre, då sjunker ju oftast också indexet. Sen har vi en och annan C-hund till exempel som faktiskt ligger ganska högt. Vi kan gå in och kika på ögon. Och var inte rädda för att trycka er igenom. Det finns ju ingenting som kan gå fel här. Det är bara så att man är noggrann och tittar på så att man förstår de här listorna. Att är man inne på hälsa så är det födelsåret. Går man in på listor då är det liksom undersökningsdatumet det går på. Och här kommer då alla ögondiagnoser upp och vi ska ju också tänka på att många av de här diagnoserna är inga som vi kanske behöver bry oss om jättemycket i avel utan de går kombinera med en fri hund.
Så vi har inte jättemycket allvarliga ögonsjukdomar i våra ras. Tyvärr har vi få som ögonlyser. Jag skulle nog säga att det huvudsakligen är djuren som går i avel och inte så mycket runt omkring. Då ska vi se, har vi någonting mer vi behöver fundera på? Annars lämnar vi avelsdata och går över till den utländska databasen. Har ni några frågor innan jag stänger ner SKK? Nej. Ah, där. Nej. Kan jag flytta på den här menyn här uppe? Där, nu ska vi se. Här. Webbadressen till den här är leonberger-database.com. Den här sidan är privatägd och de hjälps åt några stycken runt om i världen. Jag får bara rätta, Ja. de har gjort det till en fond. De har gjort en fond. Ja, men Ja, kanon. så att Yes. den är liksom inte, Vilma äger den inte längre, utan Nej, den men är en. det är jättebra, för då vet man ju att den kan leva vidare Precis, efteråt det var också det när som det var är så. syftet. Ja, kanon. Och det är ju så, vissa länder har öppna sådana här avelsdata och där kan de gå in och hämta resultat själva och fylla i. Födda kullar, HDED och sådana här saker. Sen har vi en hel del länder där de har stängda databaser och där hänger det framför allt på att uppfödare rapporterar in kullar, ägare rapporterar in hälsoresultat och då även bifogar dokumenten eller skärmdumpar som styrker de här resultaten. Sen är det väl så här att det här jobbet, för några år sedan funkade det mycket bättre. Det börjar minska med antalet hundar som rapporteras in. Och det är något vi hoppas att vi ska kunna hjälpa till i SLBK och påtala för alla andra länder att det hade varit jättetrevligt om vi kunde ta tag i det här, för den är så värdefull den här databasen när vi liksom kan få till oss hundar från alla länder. Så det är lite vad som står om och hur det funkar och hur de använder sig av saker. Vi kan gå in här för att söka hundar. Ska vi se här. Vi tar en svensk hund som inte lever längre. Och här använder vi givetvis inte Å, Ä och Ö. Den här har lite lättare att hitta hos SKK om man stavar fel eller så, för det brukar komma upp lite förslag. Men nu har vi gått in på en specifik hund och då har vi grundläggande information direkt när vi går in. Vi kan klicka oss in på namnet. Då har vi den grundläggande informationen igen. Den står här, samt då även antal avkommor hunden haft som är 23. Hans egna inavelsgrad på 10 generationer som är 14,44. Och inavelsgraden för alla generationer som är 33,13. Det här är ingen konstig siffra. Många gånger ligger det runt 30% på alla generationer. Men det gör ju också att man förstår bokstavligt talat att allt vi avlar på är släkt med varandra. För då kommer ni ihåg från SKK att 25% var till exempel om en pappa hade parat sin dotter. Men så är det ju med alla raser på ett eller annat sätt. Man börjar någonstans och sen stängs stamböckerna och då avlar man på samma hundar. Här ser vi stamtavlan. De vita rutorna innebär att den här hunden finns bara en gång i stamtavlan på de här fem leden. De som har färgade bakgrunder, de finns flera gånger. Sen kan det vara så att du kan få upp en stamtavla på fem generationer som är helt vit. Men trycker du då upp att du vill se sju led, då börjar det ändå komma färgerna för att de är släkt bakom, så är det hela tiden. Och det ökar ganska fort ju längre bak vi trycker upp hundarna. Men det är väldigt roligt. Det finns jättemycket bilder på hundarna, även väldigt långt tillbaka. Vi hittar hundar i den här databasen ända från 1800-talet. Vi kan klicka vidare på vilka namn vi vill och komma vidare. Och det är jättekul när man bara sitter här. Man kan klicka ihjäl sig. Men sen är det också så då att vi kan se den här hundens syskon på siblings. Jag trycker in där.
Då ser vi dels helsyskonen som har varit i samma kull. Sen är det ju så här i och med att den här då inte kan hämta från alla databaser. Det kan fattas hälsoresultat och så, absolut. Men vi får också tillgång till en del resultat som vi själva inte kan se i och med att databaserna är stängda. Så det är extra information kan vi få här mot vad vi bara kan få i de öppna databaserna åtminstone. Det här är helsyskonen och sen ser vi också halvsyskonen på pappans sida. Just den här hanhunden hade ingen på mammans sida, men finns det så kommer de också upp. Och här ser man ju då, här kan vi hitta en hel del HDED-resultat och nu är det här en äldre hund så det finns oftast bara kanske LPN1-resultat, ibland LPN2. Men det, man kan grotta in sig rejält här helt enkelt. Vi klickar tillbaka till stamtavlan och så går vi tillbaka till 5 generationer så att det inte är så mycket hundar att titta på. Vi kanske vill se avkommorna på den här hunden och nu ska vi se här om jag trycker ner den. Så. Offsprings, går vi in på den här hjälten Heros avkommor. Då ser vi att han har haft 3 kullar. Och man kan trycka sig vidare på alla om det är någon man är intresserad av att kika mer på. Och så ser vi att det finns vissa resultat när det gäller hälsa. Och då tänker jag många gånger när jag själv går in och tittar om jag ska ha en utländsk haner, då kanske jag ändå kan bedöma att här är det inte så mycket hälsoresultat att kika på. Då får jag helt enkelt fråga uppfödaren om de kan tillföra något mer eller om det är så att det inte finns mer hälsoresultat. Så. Och vi kan ta upp 10 generationer här bara för skojs skull för att se färgerna på alla som finns flera gånger i stamtavlan. En fin färgpalett här. Men så är det på, alltså, oavsett ras du går in på, att backar man tillbaka tillräckligt långt så har vi avlat på samma hundar. Och därför är det ju så viktigt att tänka till när vi avlar nu. Men som sagt, allt är inte svart eller vitt. Ibland gör vi avsteg av någon anledning och gör en inavel. Så det är inga konstigheter i sig. Då ska vi se här. Man kan också titta på beskrivningar av vissa hälsoresultat. Allting heter ju inte samma i olika länder och en typisk grej är väl för höfterna. Då kan man gå in här och kika. Här har vi tänkt USA. Här har vi huvudsakligen vad vi själva använder. Nu använder vi i Sverige inte A1 och A2, men i Tyskland till exempel använder de ju det. Och så ser man kanske i Storbritannien eller något där de använder helt andra graderingar. Men då kan man få en översikt över vad det betyder. För jag hade kunnat tänka om jag såg att en hund hade good. Ja, men det lät ju inte bra. Men då ser jag att det är fortfarande klassat som en A-höft, även om det är en tvåa, så att den börjar närma sig åt B-hållet. Och här finns ju även då gamla klassifikationer om det är något äldre man är inne och tittar på. För det kanske är så att man hittar en gammal hanhund som inte lever men som det är sparat säd efter. Och så kanske man inte förstår hälsoresultaten och då finns det lite förklarat här. KOI, inavelsgraden. Databasen här den beräknar alltid på 10 generationer eller alla generationer och det är ju skillnaden mot våran svenska då som har 5 generationer. Och om vi då tittade på stamtavlorna här så såg vi att här finns det ju hundar ifyllt överallt. Och det gör det inte på SKK eftersom de bara använder sig av 3 generationer som vi får med på kopian från hanhunden som vi kanske använt från ett annat land. Givetvis är det ju så här att de här stamtavlorna i den här databasen, generellt är de ju korrekta. Men någonstans är det också en mänsklig faktor. Det skulle kunna vara något fel, för de är ju ändå inlagda baserade på vad människor rapporterar in. Men man ska inte ta för givet att något är fel, men det skulle kunna vara det. Och det är också anledningen då till att SKK inte kan använda sig av det. Och som Anette skriver här, alla kan själva skicka in info och foto på sina hundar. Så är det och det är jättekul med fotorna. Dock är det så att de håller inte på och byter ut fotorna hej vilt, utan någonstans har man skickat in ett foto så får man räkna med att det är det som kommer ligga kvar. Sen vet jag att det står att de kan byta ut någon gång ibland, men man kan inte överösa dem med bilder i alla fall.
Och Pernilla undrar, vad var det denna sidan hette? Då har du här uppe i ämnesraden leonberger-database.com. Och vi har väl så att det finns nog en länk på vår hemsida till den också, har jag för mig. Testresultat. Här har vi då våra DNA-tester som vi gör på LPN 1, 2, LPPN 3 och LEM. Varje vecka eller åtminstone nästan varje vecka så uppdateras den. Vi har kort information hur de här nedärvs så att man har det liksom med sig när man tittar. Den här veckan har det tydligen bara kommit in en hund, men det kan allt ligga betydligt mycket fler här också. Är man nyfiken på de här hundarna då kan man klicka in här och kika i stamtavlorna. Och ibland av ren nyfikenhet så kan jag göra så om jag hittar att det finns en hund som är bärare eller affekterad, att då klickar jag in på den för att kika på stamtavlan för att få en uppfattning om vilka hundar det är som kanske bär på det här. Vi kan också välja att gå in i menyn och klicka in på en av de här sjukdomarna helt enkelt. Och här gick jag in på LPPN3. Och då ser vi ju ganska enkelt att det markeras om den är bärare. Den här har dessutom en notering. Och det är nog att de har bedömt att den här hunden bör vara DN på grund av att de har märkt att avkommorna är bärare eller kanske till och med affekterade. Men annars så står det var de har hämtat resultaten. När det är siffror så är det labbresultaten. Ibland är det så att vissa klubbar har det på sina hemsidor och då står det att det till exempel som här då är tyska sidan så att man vet att det inte är ett labb-ID-nummer helt enkelt. Och här har vi även några som är affekterade då. Det kan man alltid titta på. Här har vi också så vi kan göra en kik på en provparning. Men här får du inte en siffra på provparningen, men du kan ju dock se om rutorna är vita eller om de är färgade. Ska vi se. Här behöver man heller inte skriva hela namnet utan den hittar och ger förslag. Om jag bara hade stavat någorlunda rätt. Dragongården Cesar, vi tar någon som jag vet lever här nu. Ja, tar vi en som jag hade sparat här. Och så tittar vi först på 5 generationer. Och de här hundarna har jag valt för att visa någonting som kommer ske sen när vi byter till 7 generationer. Den här är på 5 generationer. Den är alltså 0% kan jag ju säga eftersom alla rutorna är vita. Men så backar vi då tillbaka. Så ökar jag till 7 generationer för här det är nästan omöjligt att komma undan att de är släkt här. Men då ser vi plötsligt att 1, 2, 3, 4, i generation 4 är de ju släkt redan. Ja, för att en hund längre bak här i generationerna är samma. Och då ploppar det plötsligt fram så vi även ser det i 4:e generationen. Så det är lite intressant hur det ändras när man ökar generationerna, för då är de släkt längre bak och då kommer de här färgade rutorna upp. Okej, vissa exportsamtalare är det flera än 3 generationer, men på SKK lägger man bara ändå in 3. Och det kan jag ju tycka faktiskt är, det är lite dåligt, för då finns det ändå svart på vitt vilka hundar som finns i stamtavlan. Det är en stor nackdel. Sen förstår jag att de inte kan gå på hörsägen hur man ska säga och fylla i stamtavlor efter denna till exempel, men ja, det är lite synd. För då är det liksom bara ett uppskattad inavelsberäkning på SKK eftersom man inte har med alla hundar i stamtavlan. Men som sagt, och man kan göra så här som uppfödare om man sitter och kikar i den här databasen och så har man kanske en tik då som man vill använda och så hittar man en hane, men man vill veta inavelsgraden. Då kan man mejla för att få en beräkning på 10% och alla generationer. Och jag gjorde det själv nyligen och det var faktiskt första gången jag fick med även för 5%. Det har jag inte fått tidigare genom åren. Så att det går och här finns ju kontaktknapp om man vill mejla dem. Och sidan finns ju på tyska, franska och engelska så det är väl också något
av de språken du bör skriva på om du tar kontakt med dem. Det är ingen svensk, så vitt jag vet, som sitter med detta i alla fall. Ska vi se, Rut, har jag glömt något på den här sidan? Ska vi ta någonting om minkinchippen även om Ja, den inte är precis. uppdaterad? Mm, Yes. gör det gärna. Minkinchippen beräknar ju släktskapet. Ja, vi kan faktiskt ta på den stamtavlan som ligger uppe här. Den är beräknad sista gången 2021. Och då blir ju skillnaden att här har vi möjlighet att se världens hundar, hur mycket de är släkt med varandra. Men vi har inte kunnat göra en beräkning sedan 2021 för att det finns inte riktigt tillräckligt mycket hundar i databasen just nu och det är det vi behöver jobba på. Men det säger ändå en hel del. Det är ju inte så att de hundarna som har gått lite i avel plötsligt liksom har gått så pass mycket i avel så att det är några enorma skillnader. Men då är det så här. De här färgmarkerade rutorna här, den är orange. Det finns grön och gul också. Den här siffran, nu ska jag se så jag säger rätt här. Orange blir den från 32% uppåt, vilket innebär att de här linjerna, de här hundarna är mycket släkt med varandra i hela världen. Får du en gul, då ligger du mellan 31 och 32%. Ja, det finns en hel del, men det är åtminstone bättre än det orangea, definitivt. Och är den grön då är det upp till 31% i släktskapet. De finns inte så himla mycket runt om i världen. Sen är det ju så här att man kan inte tänka att då utesluter vi alla orangea ur avel. För det kan ju fortfarande vara så här att det tillför något i din egna kennel. Och man kan inte förändra allting på en generation en gång du avlar. Men långsiktigt så kanske vi behöver vara väldigt noga med att börja tänka på att vi ska kanske dra oss åt de gröna hundarna till om vi har möjlighet. Men som sagt, man kan avla för sin kennel, man kan avla för den svenska populationen och man kan avla för världspopulationen. Man kan förmodligen inte göra allt på en och samma kombination. Men man kan ha det i bakhuvudet och sträva åt att hela tiden få ner inavelsgraden, alltså släktskapet hos hundarna. I Sverige har vi inga gröna kullar i dagsläget som jag vet om. Om det görs en ny beräkning, jag skulle tippa på att vi kanske inte har det ändå, för det är väldigt ovanligt i Norden att vi har gröna hundar. Vi har extremt få, jag vet bara om en, men det kanske finns fler importerade hundar som är gröna i släktskapet då, minkinchippen. I alla fall enligt beräkningen då 2021. Vill du tillägga någonting Rut om det? Nej, inte mer än att just nu så har Vilma pratat med oss i Avel Hälsa på ILU att just det att göra en ny minkanship går inte för att det Nej. ska bli trovärdigt eftersom det finns för få alltså nya kullar som är Ja. uppdaterat. Ja. Som sagt var, det kan ju vara ett problem i sig. Ja, och det är ju jättesynd för det är värdefull information. Och Så det att du ska får man ju verkligen. veta. Vi hade ju en på irländsk varghund som var och föreläste, vilket var jättespännande och var mycket grejer de kunde göra i sin databas, vilket i sig var ju jättespännande. Och att ha en sån här databas som vi också har då i Leonberger Unionen eller Leonberg i världen är fantastiskt. Det är få raser som har så mycket hundar dokumenterade som vi har. Ja, det är jättehäftigt alltså, så jag hoppas verkligen att vi kan få jobba upp det igen. Jag ska se här om jag kommer in i lathunden. Är det verkligen möjligt att den buggen inte ens kom upp nu? Hade jag sån tur? Det är ju så här att vi har ett program i klubben som framför allt används bland bruksraserna. Stora raser brukar generellt uppdatera det här programmet 2 gånger om året, men för mindre raser räcker det en gång om året. För det händer inte så mycket mer. Det förs inte tillräckligt mycket kullar för att det ska kunna bli så stora skillnader.
I det här programmet så kan vi då beräkna vad som är rekommenderat antal valpar för en hane och maxantalet valpar. Vi skulle också kunna, vi säger att ja, jag ska para min tik, jag letar efter hanar som har A-höfter, har kollat sina ögon, har någon utställningsmerit och lite andra saker. Då skulle jag kunna ta fram en lista här, blir det en Excel-fil. Och så får jag inte lägga några värderingar i vilka hanhundar som kommer på listan, utan hela listan ska jag ta och skicka till uppfödaren. Så kan de själva sitta och titta och känna att okej, de här hundarna följer mina kriterier på det jag kan se på pappret. Och sen så har man ju givetvis sina egna prioriteringar och sånt. Nu ska vi se här. Ingela, har du lust att säga det själv? Ja, jag ska bara komma ihåg att sätta på mikrofonen. Ja, det är ju jättebra att veta då att om man skulle stöta på en hund som man känner till, men man hittar den inte i databasen, alltså den finns inte där. Det har faktiskt hänt mig vid tre olika tillfällen. Ofta då har jag stött på, alltså hon vill ju ha bevis för att den verkligen är en lenbergare och född och registreringsbevis och annat. Men exempelvis kan det vara en uppfödare någonstans i något annat land som har lagt ut en kombination man har gjort, och då är det ju vanligt att man lägger ut en bild på stamtavla eller någonting annat. Och så finns inte hunden, och då har man skickat den till Vilma, så då har hon kunnat lägga in den i databasen. Och har man riktig tur så kan hon ju den vägen sen nästla sig vidare och få reda på fler syskon till hunden och hitta de ägarna och så vidare då, eller uppfödaren, och kan få in de kullen och hundar där, den vägen. Och hon blir jätteglad för det, för det är väldigt värdefullt som sagt att få in alla hundar som inte finns med. Ja, men absolut, jättebra. Nu har jag gått in här i Lathunden, som det här programmet kallas. Det är bara baserat på svenska hundar. Vi har precis som det här vi gick igenom i den utländska Lenberg-databasen, minkinchippen där som var grön, gul, orange, så har vi något vi kallar för ljusberäkning på hanhundarna. Det är egentligen samma sak fast det beräknas i Sverige och där ljuset är grönt, gult eller rött. Jag kan gå in på och leta upp en hanhund där. Ja, vi tar första bästa, vi tar Altonastigens och så sköter programmet beräkningen. Då kommer vi snart få en färg här på den. Nu ska vi se, har vi en fråga här? Nu har min chatt ballat ur här. Den vill inte scrolla. Nej, men det är väl ingen som ser att man så snart har en hanhund i avel, utan man får ju premiera sin hanhund och så får man väl sätta den på hanhundslistan för att man ska kunna Ja. visa att den finns för Ja, avel. precis. På något Klubben, annat sätt klubben. finns det liksom inte. Klubben har ju liksom Nej. inte, klubben går ju inte ut och säger att de här hanhundarna finns det i avel, utan då kan man sätta den på hanhundslistan i så fall. Ja, men precis. Så den har vi på vår hemsida. Och sen om man har en egen hemsida eller om man någonstans visar upp sin hund på Facebook, Instagram eller vad det nu än må vara. Vi ser hundarna när vi är på utställning och det är så andra uppfödare liksom hittar dem helt enkelt. Ska vi se, fick vi... Ja. Här ser vi, ni gjorde den beräkningen och den här kullen i Altonastigen i Sverige är den grön. Och det är alltid bara hanhundarna, så även den kan inte beräkna på tikarna och det är väl förmodligen för att oftast har ju tikarna inte för många valpar, även om det skulle kunna ske. Ja, och det är helt enkelt så. Det är bara att gå in och man kan ta nästa hund. Så att vill man veta med sin hanhund så kan man mejla mig. Så kan jag beräkna ljuset på den. Generellt sett på hanhundslistan vi har på klubbens hemsida, där beräknas det en gång om året generellt.
Och även inför rasrevideringen vi håller på att göra så kommer det göras nya beräkningar med maxantal valpar och rekommenderade valpar och så för att vi ska hålla oss ifrån matadoravel. Det är ett ganska krångligt system så att man behöver verkligen sitta och knappa ordentligt i det. Ska jag se, den här Dragongårdenskullen, den är gul, alltså gränsfall heter den här då. Men det är ju viktigt att veta, även om vi avlar i Sverige så är det ju bra att veta vad som används mycket i Sverige och vad som används lite mindre. Jag tänker i alla fall. Ska vi se här, avbryt. Det finns en del grejer man kan göra här i absolut. Och här kan vi också hitta uppgifter till de uppfödarna som kanske inte visar sina uppgifter då i SKK om det skulle vara så att man behöver få kontakt med någon. Man kan gå in och få ut listor på kennlars HD och ED-status på bara hanar. Man kan pilla fram ganska mycket statistik i den här och om man man skulle också kunna välja om folk börjar rapportera in till exempel åldrar när hundarna avlidit, vad de har avlidit av och sådana saker och inte göra det offentligt. Men man har koll i klubben kanske så småningom i sådana fall vad det är som tar död på våra hundar helt enkelt. Så att, bara lite snabbis och visa. Jag hoppas det är ett program om vi behåller det i klubben att vi kan börja använda det mer och att någon som tycker det är spännande att sitta med det kan trycka sig igenom och lära sig programmet ordentligt. För det är lite omständigt.